Sport är känslor. Sport är gemenskap. Sport är passion. Men ibland blir den här passionen förvriden. Ibland förvandlas den från kärlek till hat. Hej på er! Tjena! Nu är vi tillbaks. Tredje veckan. Tredje veckan, ja. Ja. Och förhoppningsvis utan ljudstrul idag då. Vi hade lite problem med ljudet förra veckan. Jag hoppas att det inte är så nu då. Nej. Annars får vi ta en allvarlig funderare på om vi måste investera i något bättre ljud eller vad vi ska göra för någonting. Eller ringa en expert. Ja, ring en vän. Så kan vi också. Men jag tänkte så här idag. Jag läser upp lite här vad vi kommer prata om idag. Det är först som vanligt så kör vi resultatet. Alla resultat som har varit i veckan. Och även Brynäs. Då pratar lite om Brynäs-matchen. Sen kommer vi titta på tabellen. Sen har vi lagt till en ny grej nu. Att vi kommer följa 2 lag. Och jag har haft fokus på Rögle den här veckan. Och du har haft fokus på Malmö. Yes. Och då kommer vi prata lite om de lagen. Sen kör vi som vanligt veckans spelare i Brynäs. Och sen så veckans snackis. Och så kommande matcher. Sen har ju du någonting på slutet som du vill prata om. Så jag hoppas verkligen ni hänger kvar till slutet. För jag har någonting. Jag ska inte försöka blaja bort någonting nu. Utan det kommer att bli någonting allvarligt, någonting tungt och någonting viktigt. Ja, intressant. Jag la ut ett avsnitt igår. Jag var tvungen att prata av mig lite igår. Jag var så frustrerad. I förrgår. Ja. Svårt att veta vilka dagar det är här. Ja, exakt. Så är det. Nej, men vi börjar väl med matcherna och resultaten. Och då hade vi den där matchen som var på tisdagen. Alltså vecka 39. Och det var ju då Djurgården-Frölunda. Ja, vi hade en omgång innan det, va? Nej, det var den som var på tisdagen där. Den veckan. Det började där. Ja, just det stämmer. Det var bara en match där. Den var ju helt... Jag kollade på den faktiskt. Jag också. Och det small hela tiden. Det var mycket märklig match. Frölunda var bra och Djurgården var jättedåliga. Ja. Jag tyckte de började... Ja, det var ju 2-11. Ja. Jag tyckte Djurgården... Ja, de var inte så kassa i början. Men sen när det började väl trilla in... Jag vet inte vad som hände. Nej, de gav upp lite. Ja, det var väl så. Det såg illa ut, men sen har de ju bättrat sig Djurgården efter det där. Oh ja. Ja, sen hoppar vi då till torsdagen. Då har vi först en riktig holmgång där Färjestad-Frölunda. Och då trodde ju Frölunda att de var jättebra förstås. Och då vann Färjestad med 4-3. Ja. Sen har vi HV-Timrå. 3-4. Uddamålsförlust. HV. Börjar kännas igen nu. Och sen Leksand. 8-5 mot Skellefteå. Det var lite häftigt. På tal om holmgång, ja. 8-5. Ja, det svängde... Ja, vad hade Leksand? 6-1? Ja, de ledde stort i alla fall. Och sen kom de tillbaks där. Ja, det var häftigt. Och sen så har vi då Luleå och Djurgården. Och då vann ju Djurgården där 4-2. Så studsar jag verkligen tillbaks. Det är så man ska göra med en förlust. Liksom. Ja, verkligen. Ja, sen har vi Rögle-Linköping. Och Linköping lyckas ju vinna där med 2-0. Eller 0-2. Första poängen för Linköping. Ja, starkt. Och sen var det Växjö mot Örebro 4-1. Ja. Inte så mycket att snacka om. Växjö var bra. Ja, Växjö är bra. Sen har vi då Malmö mot Brynäs. Som vi båda har tittat på. Ja. Vad ska man säga? Börja i matchen. Ja, nej men det var ju så. Det var ju nästan som mot Luleå. Det såg oförskämt bra ut i början. Det var det jag var ute efter. Man satt hemma i soffan. Jaha, nu har de hittat spel igen. Ja, och sen kommer det ett mål och sen rasar alltihop igen. Det är... Jäkla märkligt. Det är tungt. Märklig start på säsongen. Alltså det ser likadant ut i varenda match nästan. Ja, förutom 0-4-vinsten. Ja. Nej, det är märkligt. Ja, mycket märkligt. Ja, så hoppar vi till lördag.
Ja, Och där hade vi Färjestad-Växjö 2-4. ja, stämmer. Växjö ser uppenbarligen starka ut. Ja, Färjestad ser ut, de har inte riktigt hittat stabiliteten än, men ja, Växjö ser stark ut. Ja. Sen har vi HV-Frölunda 1-2. HV torsk igen. Där Uddamål. var HV tydligen jävligt nära att göra mål. Det var ribba och allt möjligt i den där matchen. Det studsar inte rätt för dem kan man säga. Nej. Leksand-Luleå 1-4. Yes, Örebro-Skellefteå 0-3. stämmer. Linköping-Malmö 2-5. Ja. Linköping tillbaks i träsket. Ja. Djurgården-Timrå 4-2. Och sen har vi då Rögle-Brynäs. Den såg jag på tv, jag vet inte om du såg den? Jag jobbade, så jag Ja. lyssnade på den. Det är lite svårt att få någon nyans i det när man bara lyssnar. Men vad tycker du om själva matchen? Ja, men alltså Brynäs var med. Första 10 då var ju Rögle jäkligt bra, men sen var ju Brynäs med i matchen. Sen får de ju otur lite där 1-2 i numerärt. Sen i första 10 i sista, då var Rögle mycket, mycket bättre. Och gjorde ju välförtjänt där 3-1. Men sen studsade de ju tillbaks igen och hållit på att snubbla med sig en poängen. Ja, Silverberg. Levererar! Återigen! Verkligen en riktig sån här kanonskott. Men i rättvis seger, Rögle var bättre, det ska jag säga. Yes. Och lite vi pratar studsar rätt, det studsar ju inte riktigt rätt för Brynäs. Eller som det där 1-2 i numerärt överläge liksom. Och det tog på en backstyrning in under Klara. Ja. Men det går inte att skylla på det, men det är lite så. Det är lite motstuds just nu. Ja, men det blir ju så. När man har det motigt, då tycker man allt studsar emot den. Sen när som det gick bra förra året, då hade nog Brynäs, utan att man tänkte på det liksom, då hade nog vi de här studsarna i benskydd och så stolpe och så står... Det är verkligen så. Det är verkligen så det känns just nu. Ja. Och det studsar ju med hela året egentligen ända till finalen. Ja. Så det är Då, otroligt. då kom motstudsarna. Ja. Ja, så har vi tabellen då. Ja. Frölunda och Växjö 15 poäng. Ja, det är väl de som har stuckit ut lite. Ja, men de ser ju erkänt starka. Så 1-2 är Växjö. Ja. Sen har vi Timrå på tredje plats. Den är väl lite otippad om man säger så. Både 3:an och 4:an skulle jag säga. Ganska... Djurgården på fjärde där. Ja. Rögle 5:a. Kanske också lite otippat för mig i alla fall. Eller ja, om man kollar på... Ja. Ja, och så har vi Malmö då, på 6:a. Den är också otippad. Ja, verkligen. Mycket otippad där. Och så har vi Färjestad på 7:e. Det är ju tajt här, så det är ju inte någon som har dragit Ja, iväg. den har ju inte riktigt satt sig än, tabellen. Men ja, det är så det ser ut nu i alla fall. Leksand 8. Ja. Luleå 9 och så Skellefteå 10. Ja. Sen har vi strecket där nere och då har vi Brynäs där på 5 poäng. Ja. Och sen har vi Örebro under dem då. Sen under sista strecket har vi Linköping och HV. Linköping har 3 poäng och HV har 0. Ja. Och det som sticker ut är att de där lagen, de har det riktigt kämpigt. Brynäs har haft det tufft, men de där två har det ju verkligen kämpigt. Ja. Det finns ju, Linköping finns ju inget som talar för bättre heller. De gjorde en bra match, sen är de precis lika dåliga igen. Jag vågar inte säga, nu har inte jag sett alla Linköpings matcher så, men det man läser så, ja, det går tungt. Ja, nej, vi var inne på det förra lite, det här med han Musse Håkansson. Jag tycker han känns uppgiven på något sätt. Sen han har ju aldrig varit så här med om sådana här situationer. Nej, jag vet inte, blir han första som får lämna? Ja, det är ju länge HV orkar förlora med han nu. Anton heter han. Ja, Anton Blomqvist heter han. Ja, för övrigt tycker jag om honom, men han har det ju kämpigt. Alltså. Ja, han är jättesympatisk. Men det kommer ju till slut inte spela någon roll om de inte börjar vinna. Nej, men om han hade ju lika jobbigt förra året, då, varför fick han inte gå då? Liksom? Ja, så är det var tabellen. Sen har ju vi tittat på varsitt lag då. Jag har tittat på Rögle och du har tittat på Malmö. Jag tänker att du börjar med Malmö om du har något. Jag kan inte göra någon jättedjuplodande, men de ligger alltså 6:a på 11 inspelade poäng, minus 1 i målskillnad. Resultaten kanske är något dopade eftersom de i sina 3 sista matcher har mött
Brynäs, HV och Linköping. 3 lag som kanske inte har sina formtoppar just nu. Så jag vet inte om resultatet är kanske något missvisande. Vi får väl se när de börjar liksom lira mot Frölunda, Växjö. Janne Kukkonen är bästa poängplockare. 7 baljer, eller 7 poäng ska jag säga. Sen hade de, nu har jag tappat namnet på han. Någon som gjorde hattrick sist, va? Jaha, och det var inte han Linus. Linus. Strunt samma i alla fall. Men det är ju en riktig främlingslegion det här Malmö i år. Ja, just det. De har alltså 12 svenska spelare. De har 6, framförallt finnar, 6 finnar i laget. De har 2 norrmän, de har 2 tjecker, de har 1 tysk och de har 1 kanadick. Så jag vet inte om de har svårt att locka till sig svenska spelare eller... Sen är det väl lite ekonomin också. De har ju lägsta budgeten om jag fattar det rätt. Jo, men jag tänker, är finnar så mycket billigare än svenskar då? Kanske inte. Men jag tänker, jag vet inte. Ja. Men Malmö måste vara skapligt nöjda med starten. Med tanke på att de var unisont bottentippade av liksom alla, tror jag. Lika många som tippade Brynäs i topp tippade ju Malmö i botten ihop med Leksand. Ja. Men som sagt, det är lite tidigt än att säga. Men de har gjort det bra. Mycket kan hända som sagt. Just matchen mot Brynäs tyckte jag de stundtals hade riktigt bra snurr i Brynäs zon. Det är inget skitlag. Det är säkert, får jag dra en amatörgiss så gissar jag att de kanske slutar 10. Det får de väl vara nöjda med. Styrka, de har ju vänt runt en jäkla massa matcher. Ja. Alltså från både 0-2 där mot Brynäs och 0-3 flera gånger, så det är en styrka. Det var ju lite så Brynäs gjorde förra året. De hamnade i underläge men kom alltid tillbaks. Får man väl se som ett plus. Mycket stort plus. Alltså, det är både karaktär i gruppen finns det ju verkligen. Så, bra gjort Malmö. Ja. Sen om man tittar på Rögle då. De spelade ju då mot Linköping. Och fick ju stryk där med 2-0. Jag såg inte hela den matchen, men jag såg sista perioden. Jag vet inte, de körde ju fast. Linköping hade ju verkligen bestämt sig den matchen att de skulle ju bara vinna. Och de kämpar ju som, det gick liksom inte att komma igenom. Nej. Sen när man hoppar till Brynäs-matchen så Rögle, de är ju bra, de spelar bra, men det är jäkligt ryckigt. Alltså det är inte 60 minuter de är bra mot Brynäs. Det är 10. Man tänker på de här Sar och de här som var med, Everberg och allt. De är ju kvar. Alltså. Sen har Anton Bengtsson kom hem också, jäkligt skön spel om intervjuer. Han är jättetrevlig och sympatisk. Och sen har de 2 bra målvakter. Jag har svårt att placera dem just nu. För att får de igång det här spelet som de får till stundtals, då kommer de bli jättefarliga. Men det finns ju också en anledning att de inte får det. Så här, han är ju erkänt bra tränare, Tangenäs. Ja, Dan Tangenäs, ja precis. Så vi får väl se om han får... Jag menar, de var ju överlyckliga att slå Brynäs med 4-3. Och visar väl lite ändå att, det var ju på vippen där som sagt att Brynäs kom ikapp ändå. Men det känns väl lite som Rögle förra året. Bländade till förra året också, men liksom fick inte till det över tid. Nej. Så de måste nog få lite mer kontinuitet. Ja, så känner jag. Men sen som sagt, skulle de få fart på det där över många minuter på matchen, då blir de farliga. Och fortsätter de så här kommer de ligga någonstans i mitten skulle jag tro. Det är inget bottenlag med det där spelarmaterialet de har. De har ju bra spelarmaterial. Och sen är det ju den här, vad heter han? Freeman hette han, som alla har pratat om. Mark Freeman. Alla har ju snackat om att han är så jäkla tuff och han tacklar. Men jag har sett 4 perioder, jag har inte sett av han. Så jag vet inte om det var just de 4 perioderna. Men han var inte alls utmärkt sig mot. Han är tydligen spelat fult och var jäkligt bra. Nej, jag kände inte så här att det var någon... Han ska ju tydligen vara bra då. En riktig retstick. En liten Kinnamin. Ja, lite så. Ja, det är ju... Ja,
som du sa, det är lag. Det skulle jag också tippa på om jag får, ja, typ 7-10 där någonstans. Ja. Ja, sen har vi veckans spelare i Brynäs. Vi har haft lite problem att ta fram dem för att de har fått stryk båda matcherna. Men kan vi enas om Bäckström? Ja, nej men på riktigt. Nu kommer nog många sätta halsen. Vadå Bäckström? Vad menar ni liksom? Men ja, det kan vi enas om faktiskt. Nej, men jag var inne på det i det här avsnittet jag la ut i helgen. Och karaktären på den här killen. Alltså han har inte spelat ishockey på 2 år. Han har inte spelat en tävlingsmatch på över 2 år. Han spelar hela matcherna. Nu fick han en klubba i ansiktet, slog sönder halva läppen. Jag jämför med Pudas när han slog sönder sig lite. Då satte han på sig en motorcykelhjälm. Och Bäckström, han hade ingen skydd. Nej. Han har erfarenhet och rutin och han är inte rädd för att spela hockey. Ja. Och sen har han gjort 5 assist på 6 matcher. Skulle han sluta på det, då gör han ju 40-45 assist. Ja. Det är ju inte speciellt dåligt. Men sen har vi höga krav. Alla har höga krav på honom. Men han är ju liksom ingen erkänd målskytt heller och Nej, har väl aldrig varit liksom. Så jag förstår inte vad folk kräver. Jag tycker jag ser mycket goda tendenser i hans spel liksom. Och han söker spel. Jag speciellt kollar på hans skalle när han är när han typ står vid sargen. Hans skalle liksom, han tänker alltid ett steg framåt. Andra spelare kanske bara står och plöjer in i sargen. Det är ju så, det är ju där de har de där spelarna som är ett snäpp till. Kommer Brynäs igång och 10 matcher till, då kommer han vara riktigt bra. Det är jag nästan säker på. Så det får bli veckans spelare. Woho! Äntligen, Bäckis. Bäckis! Sen har vi veckans snackis då. Brynäs har lite problem, har vi kommit underfund med. Det har vi nog alla sett. Och det håller nog, även fast det inte låter så intervjuer. Ja. Och vi kom fram till att en back skulle Brynäs behöva. Bertilsson är ju på skadelistan länge. Ja. Vi hade ju Söderström och Diastå förra året. Och jag tror uppspelarna där som de gjorde till forwards, de är i princip borta i Brynäs idag. Sen kom det ju glädjande besked här nu då att Diastå har åkt ner, tråkigt för honom. Vänta, förlåt. Heter han Diastå eller heter han Dasto? Ja, jag tror det är något som du säger. Franskt. Jag har sagt fel förr på det. Men hur som helst är han nere i AHL nu då. Och ska han gå till Europa har Brynäs kontrakt med honom. Är det så alltså? Så är det. För han får inte spela något annat lag i Europa än Brynäs. Det här året, eftersom han hade ju 1+1 innan. Ja, Så nu hoppas vi bara på att han tycker att det är skittråkigt att gå hamna i AHL. Ja, och då kanske vi kan drömma om att då ser ju Söderström det där på andra sidan pölen också. Vad fan? Ska Charlie eller Chucky spela i Brynäs nu? Men då är jag också sugen på att komma hem. Tänk om. Man kan ju alltid drömma, så det är väl... Men vi säger det, veckans snackis är Brynäs backspel och vi behöver förbättra oss där. Mycket. Ja. Så, sen har vi kommande matcher då. Ja. Brynäs kommande matcher och det är ju Frölunda idag. Ja, eller imorgon om du är medlem. Om du är medlem så är det imorgon. Är du inte medlem är det idag. Just det, bli medlem. Ja, Frölunda borta är egentligen den tuffaste tänkbara man kan möta just nu. Skulle inte förvåna mig om vi glider hem 3 pinnar i den faktiskt. Ja, jag tror också det. Det var några som frågade mig här igår. Nej, jag tror de tar den där. Frölunda sitter på lite höga hästar nu. Det har gått bra. Sen kommer Brynäs ner och kämpar. Sånt kan hända. Ja. Nej, men det är en viktig vecka. Vi har först den och sen har vi då Timrå hemma på torsdag. Och då är det för övrigt sån här oktoberfest i arenan. Så ni som gillar att dricka öl ska absolut gå dit. Med hängselbyxor och grejer. Ja, skjorta och hängselbyxor och lite boot. Ja. Och sen har vi Rysa-match igen på lördag. Färjestad borta då. Ja, det är en tuff vecka som väntar. Jäkligt tuff vecka. Ja. Det var som jag sa till Nelly här. Det kan ju faktiskt vara så att på lördag kväll kan det se helt annorlunda. Ja, gud ja. Har vi tagit 3 vinster då är vi ju med i toppen.
Ja, då är allt guld och gröna skogar igen. Så Liksom. Men, vi får se. Ja, det visar sig. Ja, sen hade ju du lite. Du ville prata lite. Så Jag varsågod. vill, tack så mycket. Nu får du lägga på lite stråkmusik eller någon sån här kampmusik. eller Tung någonting. musik. Nej, jag har skrivit ihop det blev en hel del ord. Så jag hoppas ni orkar lyssna. Kan jag nå en av de här som det gäller och att den tänker till, så är det gott så. Men jag hoppas att fler lyssnar. Det finns något vackert i att älska ett lag, i att bära dess färger, i att följa dem genom framgång och motgång. I att känna hur hjärtat slår lite snabbare när matchen börjar och att ropa av glädje när pucken går i mål. Sport är känslor. Sport är gemenskap. Sport är passion. Men ibland blir den här passionen förvriden. Ibland förvandlas den från kärlek till hat. Från stöd till förakt. Från gemenskap till en mobb. Det Brynäs IF utsätts för på nätet från sina så kallade fans är ovärdigt. Det är fegt, det är destruktivt och det är framförallt fullständigt kontraproduktivt. Det är inte kärlek till ett lag, det är mobbing. Förut stod vi på läktarna, skrek oss hesa och visade vårt stöd. När laget förlorade kunde man bua, absolut. Men det var i stunden. Efteråt gick man hem. Livet gick vidare. Spelarna fick andas, återhämta sig och komma tillbaka starkare. Men i dagens digitala klimat var det aldrig slut. Spelarna kan inte ens stänga av sina telefoner utan att veta att det haglar hat i kommentarsfält, i DM, på forum. Varenda misslyckad passning, varenda dålig match, varenda förlorad närkamp blir en ursäkt för att vräka ur sig skit. Och det sker inte från motståndare. Det sker från de som påstår sig älska Brynäs. Vad är det för kärlek? Är det kärlek att skriva åt en 20-årig kille att han är värdelös? Är det kärlek att skicka dödshot till en målvakt som har haft några mindre bra matcher? Är det kärlek att trakassera spelares familjer på sociala medier? Nej, det är inte kärlek. Det är hat. Det är mobbing. Det är vuxna människor som har förlorat greppet om vad sport handlar om. Det är lätt att glömma bort när man sitter bakom en skärm och gömmer sig bakom ett anonymt alias. När man tror att ens ord inte har några konsekvenser. Det är spelarna vi talar om. De är människor. De är söner, de är bröder, de är pojkvänner, pappor. De tränar, de kämpar, de svettas för klubbmärket på bröstet. Och när de möts av en flodvåg av hat från de egna supportrarna, hur tror ni det känns? Tänk dig att du går till jobbet, gör ditt bästa, men misslyckas en dag. Och istället för konstruktiv kritik möts du av hundratals kommentarer. Du är värdelös. Du borde skämmas. Du borde aldrig mer visa det. Hur länge skulle du orka vara på den arbetsplatsen? Sen hur mycket man tjänar, det hör inte dit. Det är bara en ursäkt för er där ute. Stå och bre era skitmatcher. Men vi vill ju bara att de ska kämpa. Det är ofta det argument som dyker upp. Vi hatar inte. Vi bara ställer krav. Men var går gränsen? Att säga att man vill se mer kamp i hörnen, mer disciplin i försvaret, mer fart i anfallet. Det är kritik. Att skriva att en spelare borde lägga av, att han skämmer ut klubben, att han är en nolla. Det är mobbing. Skillnaden är ganska så stor. Och tro mig, jag har själv sportat. Ingen spelare i hela världen blir bättre av att mobbas. Ingen spelare får mer självförtroende av att dränkas i hat. Det enda som händer är att de går sönder inombords. Och när de som enskild spelare går laget sönder också. Det här är en fråga som inte bara handlar om individer. Det handlar om kultur. Det handlar om att vi som klubb, som supporterförening, som gemenskap måste ta ansvar. Vi måste säga ifrån.
Vi måste markera att det här är inte okej. För det är inte bara spelarna som skadas. Det är klubbens varumärke. Det är rekryteringen av nya talanger. Tror ni att en ung spelare med erbjudanden från flera klubbar väljer Brynäs om man vet att fansen kommer skicka hat efter första misstaget? Tror ni att etablerade spelare vill skriva på om deras familjer riskerar att trakasseras på sociala medier? Jag säger det rakt ut nu. Ni som beter er så här, ni är inga riktiga fans. Ni är parasiter på ett lag som ni påstår er älska. Ni skadar istället för att stötta. Ni mobbar istället för att supporta. Jag personligen tycker Brynäs alltid stått för något större än bara hockey. Klubben har stått för värden som arbete, kamp, gemenskap. Det är dags att vi fans gör samma sak. Det är dags att vi reser oss ur den här gyttjan av nätmobbing och börjar leva efter de värden som vi säger oss älska. Det börjar med att vi tar ansvar för våra ord. Att vi tänker efter innan vi skriver. Att vi frågar oss själva, hjälper det här laget? Stöttar det här spelaren? Skulle jag säga det här ansikte mot ansikte med den spelaren? Om svaret är nej, skriv inte det då. Och det här är till Brynäs spelare. Ni som kämpar varje dag för att ge oss något att älska, något att följa, något att samlas kring. Låt inte det här hatet definiera er. Låt inte de fega rösterna på nätet få er att tro att det representerar oss alla. För vi är fler, många fler, som älskar er, som stöttar er, som ser ert slit och som står bakom er i både med- och motgång. Vi ser er, vi uppskattar er och vi tackar er. För Brynäs förtjänar bättre, spelarna förtjänar bättre, vi riktiga fans förtjänar bättre. Så till er som inte kan bete er, lägg av, logga ut, hitta ett annat utlopp för eran bitterhet. För ni är inte Brynäs, ni är inte supportrar, ni är problemet. Det är dags att vi tar tillbaka vårat lag. Tack. Tack. Det var starka ord. Mm. Men jag instämmer på varenda ord. Jag var ju lite inne på det där i förra avsnittet som jag gjorde också. Just det här med psykologi. Alla psykologiutbildningar jag har gått, det finns det ingen där man någon gång får något positivt resultat av att klanka ner på någon. Alltså det är så här basic. Det är samma med barnuppfostran, vad den pratar om. Men här finns det tydligen personer som då tror att man kan skrika sig eller... Ja, jag tror alla ni har sett, liksom, ni som går in och läser på Facebook eller i kommentarer på Instagram efter en mindre bra match. Liksom. Det är så... Ja, det kokar i mig när jag läser det. Ja. Men det var faktiskt intressant nu. Jag la ju ut det här avsnittet, en liten reel där på Facebook i båda de här stora Brynäsgrupperna. Och jäkla vilka diskussioner har satt igång där. Och majoriteten håller ju med oss. Det är några som liksom var inne där och högg emot lite. Ja, det här är en spännande diskussion som säkert kommer ploppa upp lite här och där nu framöver. Ja, men det här är liksom inte, det är ingenting att diskutera. Nej. Det finns inga gråzoner. Stöttar man, eller så är man totalt korkad. Jag instämmer, 100%. Ja, det var tung avslutning på det här avsnittet. Vi brukar ha roligt, men det var tvungen att få komma ut men bara. Det är bra. Ja. Vi står fast vid våran. Så här tycker vi. Ja, det gör vi. Så kommentera nu om ni vågar, ni som inte håller med oss här. Våga skriv här nu. Nej, men jag förstår, vad finns det inte att hålla med om? Nej. Så är det. Ja, men det var dagens avsnitt. Som jag sa också, medlemmar får avsnitt redan på måndag kväll. Annars är det 10:00 på tisdagar. Yes. Nu ser vi fram emot en poängfylld vecka. 9 poängsvecka. 9 poängsvecka. Absolut, jag tar det. Och sen så hoppas jag vi ses på eller oktoberfesten i Arena på torsdag. Du ska dit du. Jag ska dit. Härligt. Jag ska till Tallinn. Och det är lite spelare. Eller scouta lite spelare. Estländska så. Ja. Backar. Yes. Backar Alsen. Ja, det är bra. Ja, men
Vi är nöjda, eller? Inget att tillägga? Nej, ingenting. Då säger vi det, kul att ni tittar och så ses vi nästa vecka igen. Hej då!